Ja, då är det direktsändning. Det här med direktsändning, det är lite knepigt för att ni som såg förra veckans fredagssoffa, ni vet att allt kan hända i en direktsändning. Och ni som inte har sett det programmet, ni kan ju gå dit och titta, både Göran och jag, Göran som sköter tekniken här då, och jag var helt överraskade. Men allting ordnar sig och Birgitta Rutberg som är bibliotekarie på Bäckängsgymnasiet, hon klarar det med all galans. Jag heter Janne Persson och jag jobbar som kompetenssamordnare här på Stadskansliet i Borås då. Och idag så ska vi belysa en ny yrkesgrupp. Och jag har en gäst här i soffan som är förstes socialsekreterare och du heter Katarina Andersson. Katarina Andersson. Och du jobbar på arbetslivsförvaltningen då? Ja, på Ja, försörjningsenheten. på försörjningsenheten då. Ja, vi kan ju börja med det här med socialsekreterare. Kan du, hur många sådana har vi anställda? Fas det Ja, massa eller? vi är många. Ja, för det är inte bara arbetslivsförvaltningen utan det är andra förvaltningar också som har socialsekreterare. Ja, det stämmer. Ja. Det jobbar ju socialsekreterare inom social omsorgsförvaltningen. Och även med vuxna och missbrukare. Ja, just det. Ja. Men på försörjningsenheten så är vi, jag tror vi är 45 socialsekreterare och så är vi sex första socialsekreterare då Okej. som arbetsleder Ja, första socialsekreteraren. socialsekreteraren är arbetsledning för socialsekreterare då. Stämmer. Ja, okej. Och ni har sex enheter där alltså då på detta. Ja, vi är fyra grupper, fyra arbetsgrupper och Ja. sen har vi en metodutvecklare. Ja. Har vi. Så då borde vi vara fem. Ja. Ja. Ja, men vad innebär arbetet eller vad gör du som vad gör din enhet kan vi börja med? Ja, på försörjningsenheten så dit kommer du om du har hamnat i ekonomiska trångmål och träffar en socialsekreterare. Ja. Och då har du aldrig varit i kontakt med försörjningsenheten så kommer du till mottagningsgruppen. Och där får du redovisa vad du har gjort och vad som har hänt. Och har du gjort det du ska och allting är okej så får du hjälp med ekonomiskt bistånd som det kallas, Ja, förstå. försörjningsstöd. Försörjningsstödet är Mm. det. Ja, och när man då får försörjningsstödet där då, det är vi duktiga på att hantera den processen, om Vi jag är förstår rätt. jätteduktiga. Ja. Vi är bland de främsta i landet att hjälpa människor ut i egen försörjning Okej. i jämförbara kommuner. Är det tack vare vår arbetslivsförvaltnings totalöversynen eller? Jag kan säga det att jag tror att det beror mycket på vår metod som bygger på framförallt struktur och fasta rutiner. Våra klienter, som vi kallar dem som kommer till oss, de vet vad som förväntas av dem. Och det blir en relation till våra socialsekreterare. Vi är så många socialsekreterare just därför. Och sen, ja, jag vill ju inte lyfta fram våra egna prestationer allt Jo, för men gör mycket, det. men Det är tillåtet här i ja. fredagssoffan. Jag tror även att vi arbetsledare bidrar en hel del, för vi jobbar ju med rutinerna, att det blir tydliga rutiner för socialsekreterarna och daglig handledning i socialsekreterarnas beslutsfattande. Ja, just det. Jo, alltså arbetsledning och att man jobbar tillsammans så, det är ju oerhört viktigt. Det tycker jag, det tror jag verkligen på. Det blir tydligt. Ja. Du, om vi går tillbaka till socialsekreteraren då. Vilken utbildning har man som socialsekreterare? Man går på socialhögskolan, finns det något som heter så? Det stämmer. Ja. Man är socionom i botten. Det kan även finnas andra utbildningar som är jämförbara. Men i huvudsak så är vi socionomer som arbetar. Ja. Så då går man 3,5 år på universitet eller högskola. Och hur jobbar vi med rekryteringen? Är det lätt att få arbetskraft? Det
det är väl si och så med det. Det är klart, vi får många som är intresserade, men sen är det ju det att vi har svårt att behålla vår arbetskraft, kan jag säga. Det är så, ja. För det har jag hört talas om, att vi får hit dem några år och sen så sticker de. Ja, och jag tror ju det att det är det som det är idag, att unga personer som kommer och får en gedigen introduktion och en introduktion i yrket, och sen går man vidare till Göteborg eller andra storstäder som kan erbjuda större utbud, variation och bättre lön framförallt. Men det här med kompetensutveckling har ju också sin betydelse. Ja. Hur är det med vår egen kompetensutveckling och utveckling av våra anställda här? Där tycker jag Borås är fantastiska. Vi har ju till exempel genomfört en stor MI-utbildning, motiverande intervju, där all vår personal har gått en 3 dagars utbildning. Och sen får vi ju möjlighet att åka på kurser och annat. Ja, du hade ju varit på konferens här nu. Vi har ju inte haft någon sån här förberedande samtal. Nej. Utan du kommer direkt här och hoppar in i fredagssoffan. Vad var det för konferens du var på? Vi var i Uppsala på Nationellt center för kvinnofrid, heter det. Ja. Och det jobbar vi ju väldigt aktivt med också på försörjningsenheten. Ja, viktigt jobb där att kunna hantera det. Vi går vidare här då. Det här framgångsrika jobbet med försörjningsstödet. Det beror på processer, säger du. Vi har haft en del studiebesök som har kommit hit bara för att se på processerna och hur vi jobbar. Ja, det är jätteroligt. Det är alltså andra kommuner som tar kontakt med oss och vill komma och titta och lära sig hur vi arbetar. Och jag tror att nyckeln till våran framgång, det är ju framförallt att vi gör noggranna kontroller. Vi har många socialsekreterare. Det finns utrymme att motivera våra klienter ut i egen försörjning. Och så har vi jobb Borås. Det är bra att vi tar emot studiebesök många gånger, för att tvingas man ju att se på sin egen verksamhet och få upp de där strukturerna och alltihopa där. Det är trevligt. Ni har flyttat också? Ja. Ja, berätta om det. Nu är ni på, är det gamla Algotshuset där, eller hur funkar det? Ja, nu pratar du med en icke-boråsare, så jag har inte en aning. Men vi är på Pinocchio. Ja, med Pinocchio där. Ja. Ingång för våra sökande då på Bryggaregatan 15, tror jag. Ja, just det. Det är på Bryggaregatan på den sidan. Ja, det är alltid kul att få en nytändning där med nya lokaler naturligtvis. Det är spännande. Tidigare har vi ju suttit i ett höghus och fördelade på 5 våningar. Och nu sitter vi på 1 och samma våningsplan. Ja, bara det måste ju underlätta arbetet. Ja, det blir en annan... Socialsekreterarna får en annan tillgång till sina arbetsledare. Och vi har möjlighet att... jobba tillsammans där. Ja, precis. Ja. Och så nästa vecka är det Instagram-vecka hos er. Vad är det? Ja, det ska bli spännande. Det går väl ut på att man har Instagram-konto och så lägger man ut bilder på arbetet på avdelningen. På det dagliga arbetet. I förvaltningen då. Och det får ni titta på här nu. Ni som tittar på detta får ju gå in och följa Instagram på arbetslivsförvaltningen. Är det hela arbetslivsförvaltningen eller är det bara er enhet? Det är försörjningsenheten, vad jag har förstått. Okay. Det är 2 tjejer hos oss som just det. Jenny och Ylva. Som skulle hålla i det där. Ni får titta på det och vi tittar på tiden och ser att den är i stort sett slut och ute. Vi fick ju pulsa i snön när vi kom från bussen idag på morgonen och gick till stadshuset. Och det ska ju bli en riktigt fin vinterhelg här, om jag förstår. Lagom till februarilov och sådana saker. Åker du skidor? Helst inte. Helst inte, nej. Men ni som åker skidor, ni kan ju passa på att sticka upp till skidstadion och ta något varv där uppe. Vi tackar för idag och så ses vi nästa vecka.